2. Kör! Invändigt 2 Lexis Pride Joy följt av 3 Klöver Nesser. 2 Lexis Pride Joy till ledning. 3 Klöver Nesser finns då i Dennis rygg. Lucken ner till 4 Wonder, längre ner 5 HG Erik Sade. Det är 2 Lexis Pride Joy som närmar sig den första svängen. Har 3 Klöver Nesser i ryggen. Luckan finns till 4 Wonder. Som tar upp jakten som tredje. Avslutar med lucka. Det gör 5 HG Erik Sade. Vi kommer in i den första svängen. 2 Lexis Pride Joy. Klosser leder ryggen. Där finns 3 Klöver Nesser. Lucka ner till 4 Wonder som hämtar in metrar. Lucka i sin tur till 5 HG Erik Sade. Så ser fältet ut när vi kommer är i den första svängen. 2 Lexis Pride Joy fortsatt i täten. Håller ledningen före 3 Klöver Nesser. Lucka fortsatt till 4 Wonder som provar att hämta in metrar. Har lucka i sin tur till avslutade 5 HG Erik Sade. 2 Lexis Pride Joy på väg till halvvarvsplaceringen. 3 Klöver Nesser finns med kort där bakom. Sedan följer längre ner 4 Wonder samtidigt som 3 Klöver Nesser styrs ut i andra spår. Läggs utvändigt ledande 2 Lexis Pride Joy när vi kommer upp till halvvarvsplaceringen. 2 Lexis Pride Joy, 3 Klöver Nesser finns där bakom när vi kommer upp till halvvarv. Halvvarvet klockas cirka tid på 2.46. Diskvalificerad nummer 2 Lexis Pride Joy till det halvviden. Cirka tid på 2.46 alltså. Halvvarvsplaceringen när 3 Klöver Nesser nu är ny ledare. Gott gående spak från 4 Wonder. Så nu har 10-15 meter fram till ledaren med varvet. Kvar till mål. Jättelucka till 5 HG Erik Sade. Det är 3 Klöver Nesser före 4 Wonder som tar upp jakten kort där bakom. Snart varvet. Kvar till mål för 5 HG Erik Sade. Samtliga kuskar som är kvar i loppet har vunnit loppen i dagen. Jagar en dubbel just nu. Agnes Asborg i ledningen med 3 Klöver Nesser. Håller luckan lite sådan till 4 Wonder när vi är på väg till 1000 meter. Jätteluckan ner till 5 HG Erik Sade. Dessa tre gör upp om segern när 3 Klöver Nesser snart ska upp för 1000 meter. Kort där bakom 4 Wonder som börjar få nära kontakt med ledaren. Luckan ner till 5 HG Erik Sade. Som har en bra bit fram till ledarduon som är på väg till 1000 meter. 3 Klöver Nesser nu med 4 Wonder snett på utsidan. 1000 meter klockar vi. Gör det till en kilometer tid på 2.40,7. 4 Wonder testar då vid andra spår. Närmar sig även ledningen. Där invänder 3 Klöver Nesser. 4 Wonder kopplar greppet om ledningen via andra spår. Då får vi ledarskiften. 4 Wonder upp och förbi. Diskvalificerad nummer 3 Klöver Nesser. Agnes Hasborg. 4 Wonder då med jättelucka till 5 HG Erik Sade. Vi kommer in i slutsvängen med ledande 4 Wonder. Där bakom diskad 3 Klöver Nesser. 4 Wonder kommer in i slutsvängen. 5 HG Erik Sade en bra bit där bakom. Det är dessa två som har chans på seger. 4 Wonder med jättelucka. 5 HG Erik Sade finns en bra bit där bakom. Däremellan diskvalificerad 3 Klöver Nesser. 4 Wonder som närmar sig upploppsrakan har fortsatt jättelucka till 5 HG Erik Sade som nu kommer in i slutsvängen. 4 Wonder som leder med många, många längder ner till 5 HG Erik Sade. Det är Lova Öström som svänger in för upplopp tillsammans med 4 Wonder. Som har en klar ledning för 5 HG Erik Sade som finns som tvåa och avslutande är i mitten av slutsvängen. 4 Wonder med jättelucka till konkurrenterna och Lova Öström. Hon kan i princip finåka den sista biten. Hon har halva upploppet kvar. 5 HG Erik Sade närmar sig upploppsrakan i detta nu. Lova Öström står för hemmaseger. Hon tar en dubbel. Segern den här gången tillsammans med 4 Wonder.